få henne att känna sig välkommen. Låt gå. Middag alltså. Men håll det lågmält. Om här får som sagt så det kokta fläsket stekt. Oui, naturligtvis. Men det är inte middag om det inte bjuds på lite musik. Musik? Ma chère mademoiselle, det är min djupaste högaktning och största nöje. Vi välkomnar er hit i afton. Vi ber er nu att slå er ner och slappna av och lyda er tillbaka. Medan vi här i matsalen med oförställd glädje och ödmjukhet ber att få föreställa er middag. Slå er ner, var så god. Fatta kaffen, fatta mod. Här finns mat i långa banor. Vi har tömt var västhusbord. Soup du jour, amuse-bouche med en helt personlig tusch. Ostkroketten, sylsalaten, en superba fråga faten. Allting går som en dans i det franska kökets glans. Jag vill min får det att puttra i ditt blod. Här några vårbrindare, varsågod. Ta för dig, varsågod, varsågod, varsågod. Men väntade mig inget med svajig in och utan hål. Jag prövade mig fram. Jag humlade ändå och tveksam sång från botten av en sänka. Jag orkade inte tänka